Olympiska leikjenir í Japan eru avlustir og tað merkir at føringurin Sverris Hamberg Nilsen ikki sleppur at luttaka í OL eins og atla á hesum sinni. Í Florian hevur Sverris Hamberg Nilsen reu fram í móti Olympiska leikjunum í Tokyo. Men nú leikjenir í útsetir öll fyrir reiking mest sum ferin til spittlis. Det är till kärlet, stannar vi kövande. Benjusen gynns ju väldigt gott och jag har glömt mig att komma ut och prova kappast. Vi tog ju som vi har nu, men det verkar som allt det är arg här på en tär. Det är väl bara vändning kring det. Här är det som fortsatt i smöjtryckor i Sverige. De fleste stolspengene jo langt brukte oppe at Lommes venninger lever. Det rettelig avsikker stadigvæk hvert og hvert det blir til. Altså, bare hvordan jeg har penger landslivet fær til neste år. Og eisen i min personlige stol eisen jeg synes avsikker til at hans skulde så skal stegge at han har OL. Det vil si at hvis du ikke, at jeg kan ganske avvarske fyrrøsninger her til OL om et år. Han har funnet alt jeg lukker, men til kjøvende, det bedre at det ikke prøves å huske for meg om økonomien, men om jeg har færre lukket noen penger, så jeg skal nok finne til det på en eller annen måte. Så. Hvordan synes du, timingen ude ved indsatsen var her? De fleste kappingerne i år det langt avlyst der. Tog han da genka nesten et år det Sverige Attor slipper rekva om høyersmester. Høyest det, så røyner han å finne motivasjonen Attor. Jag vet inte, jag finner att det till det här glädjena som jag har i att släppa att göra det här. Att det är det som jag gör i fotboll är vänjer nästan bär, jag gör det själv något annat. Och förut är vi väldigt jävla glada för att jag släpper att göra det här i fotboll och att det inte ska luxa om något annat. Så jag vet inte, jag finner att det till det här. Ta er ut i vänje så ska jag helst njöta det på en eller annan måte. Så är det att tillpassa vänjerna och kvätter allt detta som väcker och så att så jag kan finna mer glädje ut och att det bara kan komma ut och vänja och jag kan välja i ordentlig omform och ja, nöjd att njuta det här livet som vi har vänner. Og det var altså Rekve Langgaard som høyer filmet hatta innsleien.